Hej och välkomna till avsnitt 256. Jag pratade ju om The Truman Show i mitt förra avsnitt. Det finns två andra filmer som jag tycker är intressanta och det är The Stepford Wives. Den kom ut 1975, då var jag 15 år första gången. Andra gången kom den ut 2004. Och år 2022 så kom en annan film ut som heter Don't Worry Darling, som är då en modern version av Stepford Wives. Och det här är ju psykologiska thriller. Och det är intressant att titta på de här eftersom vi själva är med i en form av psykologisk thriller. Och har så varit antagligen sedan vi föddes. Och jag säger ju än idag nu, eller jag säger ju fortfarande att nu har vi bytt regissör. Alltså vi har bytt regissör, världsregissör. Och vi kan titta lite vad jag menar med det just idag. Och när jag pratar om att vi lever som i en psykologisk thriller så gör vi ju inte det hemma i vår egen familj med våra barn, barnbarn, hundar, katter, åsnor, hästar eller vad vi nu har. Eller när vi är ute och springer eller promenerar och plockar svamp eller vad vi nu gör. Det är inte själva skådespelet. Skådespelet är maktsystemet. Det är skådespelet. Men vi vanliga människor arbetar ju och lagar mat och äter bullar precis som vanligt. Och den delen är inte skådespelet. Men skådespelet är då det som styr. Och då menar jag att nu är det nya styrande som styr. Men det är fortfarande hemligt. Och det är det jag menar med det här hybridkriget. Och det som stod på Katarina-hissen. Det är hemligt. Det är sekretessbelagt för oss. Men som jag ser det så är det flera nya regissörer som har tagit över skådespelen i världen. Och Estonia är en del av det här, för det handlar om krig och fred. Det handlar bland annat om NATO och det handlar om att ha fiender, för annars kan vi ju inte kriga. Och nu säger jag då att det är en ny regissör och regissören lägger väldigt stor vikt på Sverige. Och här är en del av det här då som jag menar är, det här ska visa, vi måste förstå att vårt system är tvärtom. Vi har ju trott att kungen är statschef och det har ju pratat om länge att det är ju regeringen och statsministern som egentligen är statschefen. Och nu kommer det här ut öppet nu på Regeringskansliets hemsida för att alla ska se och förstå att allt är ett bedrägeri. Och för att vi inte ska löpa amok, alltså befolkningen, så visas det här upp i små steg. Och igår visades det upp på det här sättet. 10 utländska medborgare tilldelas Nordstjärneorden. Hans majestäts konungen har idag på förord av regeringskansliet beslutat att förläna kungliga svenska riddarordnar till 10 utländska medborgare. Utmärkelserna är ett uttryck för vår stora tacksamhet för dessa personers insatser i samband med Sveriges medlemskap i NATO. Jag vill dessutom rikta ett särskilt tack till Finlands förutvarande president Sauli Niinistö som sedan tidigare redan har fått Serafimerorden. Sveriges medlemskap gör NATO starkare och Sverige tryggare, säger statsminister Ulf Kristersson. Så här får vi då förstå att det inte är kungen som är statschef utan det är alltså statsministern Ulf Kristersson. Men jag menar ju nu att statsministern inte heller är statschef just nu eftersom han ingår i ett Tidöparti som har en helt annan betydelse idag eftersom vi idag är kontrollerade av USA. Man kan väl kalla det här för optik antar jag. Alltså att vi svenskar nu, vi måste börja förstå och vi måste börja se skådespelet som vi lever i, alltså maktens skådespel. Vilka skådespelare är det då som får den här, vad heter det här nu då förresten? Nu var det alltså Nordstjärneorder. Och då är det då tidigare statsminister, den här unga kvinnan, Sanna Marin. Hon som hellre ville vara ute och dansa än att vara statsminister. Kommer ni ihåg henne, stackaren? Hon får då en belöning för att hon var så duktig. Och sen har vi Pekka Haavisto. Och vi har Jens Stoltenberg, han som var skådespelare i NATO var väl han, någonting.
Sen har vi utrikesminister Antony Blinken, USA. Nationell säkerhetsrådgivare Jakob Salvan, USA. Sen har vi Petri Hakkarinen, Finland. Och Stian Jensen, är han dansk eller är han norsk? Jag vet faktiskt inte vem Stian är. Sen har vi en amerikansk ambassadör, Julian Smith. Och en Jeffrey Flake och en Amanda Sloat. Ni kan googla på de här skådespelarnas namn så ser ni vilken godhet de har gjort när det handlar just om Sveriges medlemskap i NATO. Och då menar jag också att det här med NATO är på sitt sätt ett skådespel också. Alltså, och det är en ny regissör, så det är inte som NATO var då för 10 år sedan eller 20 år sedan eller 30 år sedan. Utan idag är det andra regissörer som styr NATO. Men nu tittar vi på de här 4 kungliga riddarordnarna som är speciella. Regeringen fattade i december, när man tänker sig, år 2022, beslut om en ny förordning om Sveriges främsta utmärkelser för förtjänstfulla insatser. Till dessa utmärkelser räknas de 4 kungliga riddarordnarna: Serafimiorden, Svärdsorden, Nordstjärneorden och Vasaorden. Beslut om ordensutmärkelse meddelas av Kung Majestätsorden, KMO. Om beslutet avser någon annan än en medlem av det svenska kungahuset ska det meddelas efter förord av regeringen. Eller när det gäller ordensutmärkelse för protokollära syften av regeringskansliet. Och de här 10 skådespelarna är då utnämnda av regeringskansliet. För det är de som har beslutat att förläna kungliga svenska riddarordnarna till 10 utländska medborgare. Och det är för att det handlar om protokollära syften. Då har regeringskansliet ansvar. I annat fall så var det ju förr i tiden kungen och så var det regeringen. Men nu är även regeringskansliet inblandade. Och det här har då ändrats i december 2022. Nu kan till och med jag tänka mig att få en kunglig riddarorder en dag. Innan hade jag inte velat haft det. Jag tänker som så att de som har fått riddarordnar innan december 2022, de kommer bli fyllda av skam snart. Det är alltså bättre att få en riddarorder efter december 2022, för då har man gjort något gott för landet. Innan gjorde man ogott för landet. Och här kan ni, om ni är intresserade, kan ni läsa då på KMO, alltså kungliga, vad det nu var för grejmoj, så har stadgarna för den kungliga svenska riddarordnarna förändrats Stockholm 2023. Och den förändrades då fastställda i extraordinarie ordenskapitel den 15 februari 2023. Så nu kan jag tänka mig att ta emot en riddarorder för min kamp för det svenska riket. Innan december 2022 hade jag inte velat haft någon riddarorder. Fantastiskt är ju nu att de nya regissörerna ändrar hela regeringskansliets hemsida. Så nu kan vi se det som tidigare har varit gömt för oss. Det som tidigare har varit sekretessbelagt för den svenska befolkningen. Så arbetar regeringen och regeringskansliet. Regeringen styr Sverige genom att den verkställer riksdagens beslut och tar initiativ till nya lagar och lagändringar. Och regeringen får ju själva hitta på förordningar som är en variant av svenska lagar utan att fråga någon om lov. Till sin hjälp har regeringen, regeringskansliet och cirka 367 andra statliga myndigheter. Det är nog bara cirka. Jag skulle tro att vi hade över 400 statliga myndigheter. Och så här, det här kan ni läsa själv på regeringskansliets hemsida. Om ett statsråd avgår slutar även de politiskt anställda i statsrådets stab. All personal som inte är politiskt rekryterad har kvar sina anställningar oavsett vilka som sitter i regeringen.
Klockrent. Och det här är uppdaterat den 2 september 2024. Och det är, jag vill säga att det är inte statsminister Ulf Kristersson som har uppdaterat det här, utan det är de nya regissörerna. Och här ska vi nu förstå att det är totalt oväsentligt vilken politisk makt som sitter i regeringen. Eftersom alla de här, all personal är inte rekryterad, politiskt rekryterad, utan de är rekryterade av en annan anledning än politiken. För politiken är densamma oavsett om det är Ulf Kristersson eller Stefan Löfven som sitter som statsminister. Och nu fick vi lära oss det också. Politik är skit och det har ingenting med statsförvaltning överhuvudtaget att göra. Med detta menar jag att det inte är politik som ska styra det svenska samhället. Det är något helt annat som ska styra våra skolor, våran barnomsorg, våran äldreomvård, kommunerna. Det är inte politiken. Politik kan man pyssla med på sin fritid, likväl som man sjunger i kör eller spelar schack eller tennis. Det är inte politik som ska styra en stat. Det har vi totalt missuppfattat och det har vi blivit lurade för i över 200 år. 400 år menar jag. Och den nya regissören, som alltså inte är Ulf Kristersson eller Andreas Norlén, det är någon annan som nu ordnar våra nya lagar. Förordning 2022:1800 om Sveriges främsta utmärkelser. Och då kan vi se att den här ändrades då 2022. Samtidigt då som de ändrade, som jag sa, det här med vem som delar ut stjärnor till olika människor. Även utländska medborgare. Jag tänker att de här stjärnorna är lika som, kom ni ihåg om ni är lika gamla som mig, att man fick en guldstjärna i skrivboken i skolan om man var extra duktig och kunde svara rätt på olika frågor. Det är samma guldstjärna som delas ut av kungen. Men nu har regissören bytt, så nu ska guldstjärnorna delas ut till de duktiga, riktiga, äkta människorna och inte till skådespelarna som arbetar emot Sveriges stat. Utan de som arbetar för staten, det är de som numera får stjärnorna. Officiellt så lever vi fortfarande kvar i sagovärlden. Bland kungar, prinsar, prinsessor och grodor och guldstjärnor. Men inofficiellt, det som är hemligt, det som är sekretessbelagt. Så det är en helt annan verklighet vi egentligen befinner oss i. Och från då världsfrågan, som inte är min sakfråga, fram till min sakfråga som handlar om Estonia och min pappa. Jag har sagt att jag ska prata lite om advokater. Jag ska prata lite om rättshjälp och hur det bedrägeriet fungerar i Sverige. Detta är något jag har drabbats av under 30 år. För jag har aldrig fått rättshjälp av svenska staten. Och det är själva bekymret då med den här påhittade Estonia-katastrofen, som egentligen är en militär operation. Alltså en illusion, en konspiration, ett skådespel. Vi kunde aldrig få någon rättshjälp eftersom det aldrig hände. Och det här kan inte folk förstå eftersom folk fortfarande tror att det hände. Men eftersom det inte har hänt, så du kan inte få upp ett mål som handlar om ett skådespel. För det är ju inte på riktigt, det är ju liksom bara en tv-serie eller en film. Och här måste man då bara förstå vad målsägande är. Jag är målsägande, men jag är inte målsägande för att min pappa dog, eftersom han inte dog. Utan jag är målsägande för att min pappa försvann. Alltså svenska staten kidnappade på sitt sätt min pappa ifrån mig. Men kan man inte förstå att händelsen inte hände, så är det också svårt att förstå vad det här med målsägande och advokater handlar om. Men jag ska försöka. Det är svårt att förklara, för man måste tänka att den här militära operationen, det är en militär operation. Det är inte en katastrof som staten har hittat på att vi ska tro, utan det är något helt annat det här handlar om. Så det handlar inte om att min pappa dog, utan det handlar om att min pappa kidnappades. Och då ska vi tänka oss staten Sverige som vi bor i, vårt fosterland.
eller vi då som i varje fall är medborgare i svenska i Sverige. Ja, det är ju mitt fosterland, men alla är ju inte födda i det här landet. Men vi säger då medborgarlandet, eller landet Sverige. Hela landet Sverige är uppbyggt genom en illusion. På lika sätt som Estonia-katastrofen var en illusion. I Sverige är själva illusionen uppbyggd på att vi ska tro att Sverige är en demokratisk rättsstat. Och den här illusionen, det här skådespelet, den här mörkläggningen har pågått i 400 år. Och illusionen är uppbyggd genom olika myndigheter. Så att vi svenskar ska tro att myndigheterna är till för oss, de är till för att hjälpa oss. Men det är en illusion. Myndigheterna finns där för att lura oss, att vi ska tro att vi har demokrati och rättssäkerhet i Sverige. Så detta är också ett bedrägeri och det är också det jag har stämt staten för. Jag har stämt svenska staten, återigen ska jag säga, för bedrägeriet vad gäller min pappas död. Bedrägeriet vad gäller den här militära operationen. Bedrägeriet över svensk statsskick. Och det bedrägeriet har alltså pågått i 400 år. Men de är uppbyggda på liknande sätt. Alltså Estonia-katastrofen och statsskicket är uppbyggda genom illusioner för att lura den svenska befolkningen. Och det här har alltså pågått i över 400 år. Och jag har upptäckt det genom den här 30-åriga illusionen om min pappas död. Så enkelt är det egentligen, fast det är jättekonstigt. Och då har jag nu, för att visa, jag samlar ju bevis för vad jag säger. Och alla bevis jag samlar på mig är det jag ska ta upp i domstolen. Och det gäller då Estonia-händelsen och det gäller svensk statsskick. För de här bedrägerierna är uppbyggda identiska, fast då liksom med olika delar. Statsskicket är uppbyggt då genom myndigheter. Och då har vi olika sorters myndigheter. Vi har ju runt 400 stycken som vi tror är till för oss. Men de är till för att lura oss, att vi ska tro att vi har någonting att säga till om. Och vi har då i Sverige någonting som heter Rättshjälpsmyndigheten. Och det här är alltså som en form av domstol kan man säga. Eller lyder under domstolsdelarna. Ser ni det? Sveriges domstolar. Så det här är ju fruktansvärt. Alltså korrupt och eländigt. För det är bara ett rent bedrägeri. Jag ska inte säga att det är ett bedrägeri, för där överdriver jag. Det här finns ju på riktigt för vissa individer, men inte för mig. För att jag pratar om svensk statsskick och jag pratar om Estonia-händelsen. De målen lyder inte under allmänt åtal. Och är det så att målen inte lyder under allmänt åtal, då fråntas man alla mänskliga rättigheter i Sverige. Och jag har inte förstått det här. Jag har förstått att det är något skumt med allmänt åtal och inte allmänt åtal. Men nu inser jag att det här är sånt jävla bedrägeri rent ut sagt. Så att det är en skam för hela Sveriges statsförvaltning. Här har vi något annat då som heter Rättshjälpsnämnden. Som också hör hemma då under domstolarna. Och när det är så här på så här hög nivå så korruptionen kommer upp, alltså högst upp i högsta domstolarna, då fungerar inte landet längre. Och det är där vi är idag. Det fungerar inte längre. Och därför har vi nu fått hjälp från andra stater. Och officiellt så är det då USA. Förlåt. Och det här har jag då samlat på mig bevisen för. För att ingen ska kunna, kommer jag bara upp i domstol så har jag ju bevis för allt jag säger. Och det är ju därför man kan inte stämma någon stat eller någonting om man inte har bevis. Nu har ju jag bevisen. Men på grund av att svenska staten är så oerhört korrupt så får jag ju inte lägga fram bevisen. Men nu är det här inte längre Sveriges sak utan det är någon annans stats sak eller några andra staters saker. Och det är därför jag säger att det är ingen mening att hota mig att jag ska dö för jag är inte domstolen. Och det här är väldigt viktigt. Jag är ingen domstol. Jag är bara dotter till min pappa.
Min sak handlar alltså om Estonia-katastrofen. Estonia-katastrofen lyder inte under allmänt åtal. Min andra sak, eller min första sak egentligen, handlar om min pappas försvinnande. Min pappas försvinnande lyder inte under allmänt åtal. Och det här är själva grunden till allt jag har pratat om nu under hur länge jag nu har suttit med YouTube-filmerna. Men det är grunden som jag kom fram till väldigt tidigt, alltså för 4 år sedan. När jag polisanmälde att jag var rädd att min pappa hade blivit mördad. Då sa samma åklagare som dessutom har nu Einars mål, Marina Shirakova, berättade, eller fick jag papper från, och då sa hon att mord hör inte under allmänt åtal. Och då förstod jag att min pappas försvinnande och Estonia-katastrofen får alltså inte dömas i domstol, utan de människorna som har begått brottet är åtalsimmuna i Sverige. Och därav hittade jag då den här lagen om abolition. Och det här har jag då bråkat om i 4 år. Och det är svårt att berätta för människor. För människor kan ingenting om juridik. De kan inga lagar. De vet inte vad målsägande är. De vet inte vad domstolar är. De förstår inte hur juridiken är uppbyggd. Och jag vill mena alltså att själva grunden i en stat är juridiken. Och när juridiken lurar deras egen befolkning, då är det för sent. Eller rättare sagt, då är det åt helvete fel. För det är juridiken som ska vara det rätta. Och det är det jag menar nu när jag kommer på att hela statsskicket är ett bedrägeri. Det är genom juridiken jag ser det här. Sen är det ju många då som jag berättat om, till exempel Martin Stensö då, som är en viktig del i min historia, som förnekar juridiken, som inte vill låtsas om att det finns juridik, utan som bara vill sitta och klaga. Men det vill inte jag. Jag vill inte klaga. Jag vill hellre använda mig av juridiken. Och nu ska vi titta på det här med rättshjälp. Alltså jag kräver rättshjälp och har så gjort i 30 år. För jag är ett offer på grund av att min pappa har blivit utsatt för ett brott. Jag är vad man kallar i Sverige för ett brottsoffer. Men jag är inget vanligt brottsoffer som har blivit utsatt av en våldtäkt, eller att någon har gjort inbrott i mitt hem, eller att någon har tjuvat min bil. Jag är ett brottsoffer som från början trodde att min pappa hade dött i samband med en katastrof, men som idag förstår att min pappa har försvunnit i samband med en militär operation. Jag är ett offer, för min pappa har försvunnit ifrån mig och jag får inte veta vem han är. Jag får inte veta om han lever eller om han är död. Jag är ett offer, för att de har fråntagit mig, alltså staten har uppsåtligt fråntagit mig min egen pappa. Varför min pappa har gått med på det här, det vet inte jag. Jag föreställer mig då att min pappa kanske har blivit hotad. Om han inte låtsas dö så kommer det drabba mig eller mina barn. Men det här vet ju inte jag, eftersom det är hemligt. Jag vet inte vad min pappa har gjort. Han är hemlig. Och det är det jag menar när jag pratar om Sverige, så är ju huvuddelen i Sverige är inte transparent, utan det är hemligt. Min pappa är hemlig till och med för mig. Och det är vad jag pratar om och det är vad det här egentligen handlar om. Och till skillnad då från människor som bara sitter och klagar hemma i soffan eller på YouTube-kanaler eller Facebook, så gör jag någonting. Jag gör något i verkligheten. Jag stämmer svenska staten i verkligheten genom juridiken. Och då har jag begärt att få hjälp av ett målsägande beträde, eller jag vill ha rättshjälp. Jag får ingen rättshjälp. Jag har nu pratat med 77 advokater och jurister i Sverige. Jag får inte ens en gång betala 4 timmar för att få prata med dem. Och det är det här jag försöker berätta som jag nu ska göra. Det här blir långa program för att ni ska få se att jag inte ljuger. Vilka jag har pratat med, varför får jag inte prata med dem, vad handlar det om. Men vi går igenom myndigheterna först då. Jag har också begärt målsägande beträde eller rättshjälp genom domstolarna, genom poliserna, genom åklagarna. Men jag får ingen hjälp. Det är bara så.
Jag har då ansökt om rätt genom myndigheterna. Och jag förstår, jag får ju ingen hjälp, men det här gör jag för er och för mig och för min bok. För att ni ska se vad myndigheter har för arbetsuppgifter i svenska staten. Då har jag begärt om att jag vill ha rättshjälp, alltså ingen målsägande biträde, för jag har inget mål än. Men jag vill prata med någon advokat om hur jag ska gå vidare. Och då kan vi bara titta, det här har ju också pågått längre, det här är från den 4 september 2024. Då svarar rättshjälpsmyndigheten, som är så jäkla gammaldags, att de har en fax. Och låtsas att de inte har någon mailadress. Jag mailar och de svarar och skickar i brevlådan. Det är rent patetiskt. Ni ser här nere, de sitter i Sundsvall. Och de har telefonnummer och så har de telefax. Men fan att telefax år 2024. Och ingen mailadress. Alltså det är så sjukt. Nu har de mailadress men de vägrar tala om det. Bara det är ju sinnessjukt. Och då åker jag på en Johanna Tapper Nilsson. Begäran om komplettering. Rättshjälpsmyndigheten har mottagit din ansökan om rättshjälp. Rättshjälp är ett ekonomiskt stöd som man kan ansöka om för att få hjälp av ba. Och jag har då skrivit då att jag är inte intresserad av ekonomisk hjälp. Jag har råd att betala en advokat. Jag är lyckligt lottad som har en man som fortfarande arbetar. Jag hade inte haft råd på min pension, men min man arbetar så jag har råd att betala 4-5 timmar för juridisk rådgivning. Problemet är att jag får inte det. Jag tänker så här, oavsett om jag erbjuder advokaten 1 miljon för 4 timmar så får jag ändå inte prata med honom. Det är mitt problem. Så det här handlar inte om ekonomiskt. Det handlar om rätten att få prata med en jurist eller en advokat. Och det får jag inte. Det är förbjudet. Och det är det här som är det sjuka med det här då. Och då skriver de här. Avseende de rättsliga angelägenheter som pågår i domstol behöver du vända till aktuell domstol. Och jag har använt mig till domstolar i 30 år. Eller rättare till åklagare och domare. Eller förlåt, åklagare och poliser i 30 år. För det finns ju ingen juridisk utredning som har gjorts av den här militära operationen. För det är ju förbjudet att utreda i domstol. Och det här blir så svårt, för det här vet de här människorna. Och då menar jag att det är det här som är problemet med myndigheterna. De vet att Estonia, den här militära operationen, får inte utredas i domstol. Jag får inte någon målsägare. Jag ska visa vad det betyder. Men de får inte berätta det. För då förstår ju jag att vi inte har en demokratisk rättsstat. Och det här blir så jävla patetiskt. Och det här börjades redan när polisen hade lagt mina polisanmälningar under abolition. För när jag skickar in en polisanmälning, på 1 minut så beslutar en assistent, den där människan som kokar kaffe, att ingen förundersökning får påbörjas. Ändå så går det här vidare hela jävla statsapparaten tills jag får då besked från justitiekanslern att hon vill inte påbörja någon förundersökning. Det här kostar så mycket pengar, för myndigheterna måste dölja för oss invånare, allmänheten, att vi inte är en demokratisk rättsstat. Det är det de sitter och gör hela tiden. För berättar de sanningen första gången, då fattar jag direkt, aha, det här stämmer inte. Alltså håller de på år ut och år in och maler och maler och maler de här stackars Johanna Tapper Nilsson. Alltså de här nyttiga idioterna som är så sjuka i huvudet som ställer upp på det här. År ut och år in i 400 år. Hur är det möjligt? Vad är det för fel i Sveriges befolkningshjärnor? Och speciellt de som är anställda inom statsförvaltningen. Och för att allting ska ta så lång tid som möjligt så mejlar jag och tantaluttan Johanna Tapper, som är så jävla tapper och sitter och ljuger så hon är blå i ansikte. Hon tvingas skriva alltså till min hemadress. Varför då? Varför har hon ingen mejladress när hon har en mejladress? Det här är ju sjukt i huvudet. Och jag säger åt när varje gång svara över mejl. Nej.
Hon skickar i post med porto och kuvert. Vad fan är det för fel på människor? Och så kommer den här kärringen, Johanna, då vet inte hur gammal människan är. Angelägenhet, ansökan om rättshjälp, nu fråga om avvisning. Då får jag det här den 16 september då. Beslut, Åsa Myrbergs ansökan om rättshjälp avvisas. Skäl. Ja, det här jag orkar inte så läsa för så jävla dumt. Och så skriver hon så här då. Ja, det är så dumt så man kräks nästan. Den rättssökande har fått möjlighet att inkomma med en fullständig ansökan tillsammans med ett ombud. Men har i kompletteringen angivit att hon inte lyckas hitta ett ombud. Samt att det inte pågår några ärende i domstol. Hon är så jävla hjärndöd den här tanten. Jag ansöker då om rättshjälp för att jag inte får något ombud. Och så måste jag komma in tillsammans med ett ombud. Jag har ju inget ombud, det är ju det jag ansöker om. De är så hjärndöda så man blir så förbannad rent ut sagt. Vad är det här för jävla pajasstat jag egentligen lever i? Jag vill bara säga, jag är så jäkla tacksam att Sverige har kapitulerat och förfallit. För det här landet är inte värt namnet. Vi har blivit så lurade så det är så fruktansvärt bedrövligt. Tack för de som har tagit över Sverige. Tack. Jag skriver så här till Rättshjälpsmyndigheten den 24 september. Angelägenhet. Ansökan om rättshjälp. Nu fråga om avvisning. Överklagan till rättshjälpsnämnden gällande ärendet. Så från rättshjälpsmyndigheten måste jag nu överklaga till den här jävla rättshjälpsnämnden. Och då skriver jag så här. Jag överklagar beslutet gällande att min ansökan avvisas. Jag överklagar även att handläggaren på rättshjälpsmyndigheten inte förstår vad det är jag ansöker om. Det skulle underlätta betydligt om handläggaren hade orkat läsa varför jag ansöker om rättshjälp. Jag skriver då återigen vad min ansökan handlade om. Och då vill jag säga, det här är alltså skrivet nu 7 gånger. Och kärringen på myndigheten fattar inte vad jag skriver ens en gång. Ska hon sitta på en myndighet då? Eller ska hon sitta på ett sinnessjukhus? Det är frågan. Jag skriver då återigen vad min ansökan handlade om. Vilket jag alltså skrev redan i min första ansökan. Men som handläggaren inte ens orkat läsa. Jag ber nu någon som orkar läsa vad det är jag ansöker om kan ge mig ett svar och även vilka lagrum ni använder er av när ni fråntar mig som brottsoffer rätt till rättshjälp. På grund av att jag inte får hjälp av någon advokatbyrå, jag har varit i kontakt med 72 olika byråer. Vilket innebär att detta inte handlar om min ekonomiska situation utan om de mål jag söker juridisk rådgivning för. Så vill alltså ingen jurist, inte heller någon statsvetare. Jag har haft kontakt med Mårten Schultz, bland annat Mårten Schultz och Nils Funke med flera. Oavsett hur mycket pengar jag är villig att betala för 4 timmars rådgivning. Jag menar alltså att jag inte får någon juridisk hjälp från någon i Sverige oavsett vad jag är villig att betala. Jag får inte heller någon rättshjälp från staten trots att jag begärt rättshjälp av polismyndigheten, åklagarmyndigheten, tingsrätten, kammarrätten, Svea hovrätt, högsta domstolen och högsta förvaltningsdomstolen under 4 års tid. Jag har alltså inte fått någon rättshjälp under de senaste 30 åren vad gäller försvinnandet av min pappa. 3 decennier har jag väntat, det vill säga under halva tiden av mitt liv. Detta innebär alltså att jag omöjligen kan inkomma med en ansökan tillsammans med en jurist eller en advokat. Jag har ju ingen jurist eller advokat jag får vänta mig till. Hade jag haft en jurist eller en advokat så hade jag inte ens försökt söka rättshjälp. Ärtjärnor. Vad får jag då till försvar från rättshjälpsmyndigheten i Sundsvall? Jo, rättshjälpsmyndigheten erinrar om möjligheten att ansöka om rättshjälp på nytt tillsammans med ombud. Herregud, vad ska man säga? Ska man skratta eller gråta? Hur svårt kan det vara att förstå att jag inte har något ombud?
Det är ju enbart därför jag vänder mig till er. Annars hade jag aldrig ens kontaktat er. Alltså det är så jävla dumt. PS. Ni kanske inte vet, men i övriga Sverige finns det något som kallas e-post. Fax tror jag nästan ingen längre har tillgång till. Det var länge sedan fax var på tapeten så att säga. Förresten kände jag in mina brev med e-post. Om det är så att ni undrar hur mina brev kan hamna hos er så där hux flux utan att ni måste hämta dem i er boxlåda. Ni har en e-postadress som ni kanske är bra att känna till. Rättshjälpsmyndigheten @dom.se. Stockholm den 24 september 2024. Åsa Myberg. Alltså jag blir så förbannad. Är de helt jävla hjärndöda? För det första skriva faxnummer när de har en e-postadress. Vad är det för fel på människor? Och bara skriva, du kan inkomma med en ny anmälan tillsammans med ombud. Vad fan är de helt jävla hjärn? Jag blir så förbannad. Och frågan är, Johanna Tapper Nilsson. Hur orkar man sitta och spela så jävla dum i huvudet? Varför säger hon inte upp sig? Finns det inga andra jobb? McDonalds, Hennes & Mauritz, apoteket eller Ica? Varför sitter man här och tvingas spela dum i huvudet? Hur fasen orkar människor vara så här? Och det här skickar jag då till kopia till allihopa. För jag blir så trött på att hela skådespelarensemblen i den här makten då. Så jag skickar till högsta domstolen, högsta förvaltningsdomstolen, Svea hovrätt, alla tingsrätter, alla kammarrätter, justitieombudsmannen, JK, justitiedepartementet, utrikesdepartement och alla andra jävla patetiska departement. Lägg ner skiten. Och så har vi då de här eländiga advokaterna och juristerna. Vad ska vi med dem till? Varbölder på människor och kroppen, säger jag. Vi kan titta på en människa här. Thomas Olsson, det är en sån här kändisadvokat med smör i håren, ni vet. Svensk advokat som är inriktad på brottsmål. Han började under tidigt 1980-tal att läsa matematik men bytte senare till juridik efter att ha sett matematikens begränsade samhällstillvändhet. Han läste juristprogrammet vid Stockholms universitet. I mitten av 1990-talet arbetade han som biträdande jurist. Han blev sedan advokat vid advokatbyrån Silbersky, Leif Silbersky vet ni. Idag är han advokat och delägare på Fria Advokater. Han fick advokattiteln 1997. Fria Advokater. Thomas är så fri. Ja, herregud. Och han har då gjort Thomas Quick, Albar Barakat och Ahmed Yusuf, fallet Ulf, fallet Kevin, Martin Schibbye och Johan Persson och Södertälje-nätverket. Det här är en kändisadvokat. Och jag kontaktade kändisadvokaten för jag tänker att mitt mål är ju ett av de största rättshaverierna som någonsin har skett i Sverige. Eftersom det handlar om svensk statsskick. Men kan vi då gissa om advokaterna vill ta tag i det här? Det svenska statsskicket gör att advokaterna blir jätterika. De vill inte att någon kommer på felet med svenska statsskicket. Eller det korrumperade rättsväsendet. Eftersom de själva är en del av hela korrumperingen. Så här svarar Thomas Olsson. Den 6 januari 2022 skriver jag alltså ett mejl till Thomas Olsson. Hej, Åsa Myrberg heter jag. Jag har till SU polisanmält vår riksåklagare för grovt tjänstebrott. Om jag nu har lyckan, vilket jag i och för sig misstänker aldrig kommer hända, att polisen väljer att starta en förundersökning, så har jag begärt att få ett målsägandebiträde tilldelat mig. Skulle du i så fall kunna tänka dig att företräda mig? Sakfrågan handlar om min rätt som anhörig till en omkommen i Estonia-katastrofen. Förlorade min pappa i katastrofen och han ligger fortfarande kvar på Östersjöns botten. Eller i den så kallade massgraven som numera Estonias vrak har blivit. Min grundfråga är alltså egentligen väldigt enkel. Varför får jag inte begrava honom? Jag refererar till SOU 1998:132. De enskilda som står avlidna
olycksoffer nära har en principiellt företräde framför allmänna när det gäller rätten att besluta om begravning och att fullgöra vad som enligt sed och bruk ankommer på dem i frågan om anordnades av denna. Statsmakterna bör inte utan synliga skäl vidta åtgärder som innebär att det offentliga i själva verket hindrar de efterlevande från detta. Och det här skrev jag alltså 6 januari 2022. Då visste jag ju inte att det här handlade om en militär operation som jag vet idag. Men han svarar då, tyvärr har jag ingen möjlighet att biträda dig, med vänlig hälsning Thomas Olsson. Och jag har alltså frågat då både om de vill biträda i ett mål eller om de vill ge mig juridisk hjälp. Men det är alltså ingen som vill det av de här. Nu är jag uppe i 77 advokater. Och idag förstår jag varför. Ni ska snart få se det också. Men vi ska titta även på den här dokumentärfilmaren Henrik Evertsson som jag har pratat mycket om. Han i sin tur har också en världskändisadvokat som heter Johan Eriksson. En också av de främsta advokaterna vi har i Sverige. Henrik Evertsson, alltså dokumentärfilmaren som var så intresserad av katastrofen från det att han var 6 år. Henrik är alltså lika gammal som min son, bara det är ju ett skämt. Men Henrik Eriksson då, han har en advokat som heter Johan Eriksson och honom ska vi prata närmare om också, för honom har jag också haft kontakt med. Och det här skriver jag till Henrik Eriksson den 15 februari 2022. Efter det här, han har ju blockat mig på alla sociala medier och svarar ju inte på någonting. Men det här är så sjukt, för Henrik Evertsson är den enda som har fått upp Estonia, den här militära händelsen, i domstol. Men han gjorde aldrig någonting, och det är det som då jag är frågande över som anhörig. Det här är jättebökigt, jag förstår att ni inte hänger med, men ni kommer förstå så småningom. Hej Henrik, såg beslutet i domstolen idag. Varför ta inte, och nu skriver jag med stora bokstäver för nu är jag arg även på honom. Varför ta inte din advokat upp lagen? Denna lag handlar om att Sveriges regering betraktar ett vrak som en grav. Det finns, som alla borde ha förstånd att förstå, speciellt en advokat, ingen grav. Det finns ju bara ett vrak. Av vilka skäl väljer din advokat att aldrig ta upp denna fråga, den allra viktigaste frågan? Finns det överhuvudtaget en grav? Om det inte finns en grav kan ju du omöjligt ha begått brott mot en gravfrid. Så vilka skäl har ni att överhuvudtaget inte läsa den lagtext som lagen innehåller? Tycker som sagt att allt med Estonia är så sjukt. Varför spelar alla med i denna patetiska mörkläggning, Åsa? Och här är ju då frågan, Sveriges regering har hittat på en lag där de betraktar ett utländskt vrak som en grav. Och så blir den här filmaren då, han begår då brott mot gravfridslagen, som alltså är ett brott mot ett vrak, inte mot ett grav. Och hans advokat låtsas inte förstå skillnaden på ett vrak och en grav. Och det här är det här sjuka med det här, att om Evertsson dyker på ett vrak, hur kan han då begå brott mot en grav? Det finns ju ingen grav. Och idag när jag förstår att det finns inte ens några döda människor, utan den här påhittade lagen handlar ju om Nordestonia, alltså om vraket Nordestonia, då förstår jag att ingen kan ju svara på det här jag säger. För alla vet ju det. Att det finns inga döda. Det finns ingen grav. Det finns ingen MS Estonia. Och idag nu, år 2024, så blir det här liksom så sorgligt när jag läser hur dum i huvudet jag själv var år 2022. När jag då fortfarande trodde att det var en grav. Men för er då som fortfarande tror att det är MS Estonia som ligger där som en grav, så vill jag bara säga att det är ett vrak som ligger där. Och det är ett vrak efter Nordestonia där inga döda ligger. Så det finns ju ingen grav överhuvudtaget. Och då blir ju här en parodi över något så fruktansvärt som vi alla drabbats av, den här illusionen. Det blir helt sjukt faktiskt.
Men om ni, precis som jag, vågar ta av den här boxen som jag sagt att vi har på vårt huvud, då kommer ni också förstå vad en illusion är, vad ett skådespeleri är. Och då kommer ni också förstå skådespeleriet som vi är med i idag, när det är en ny regissör. Och då kommer ni få liksom, åh, det blir någon frihet i hjärtat. Och jag tänker att jag hade önskat att så många mer än jag förstod det här. För man blir liksom, man är så glad, man är så oerhört tacksam för att det är en ny regissör eller nya regissörer. Oerhört tacksam för mina barn och mina barnbarn och allas barns framtidsskull. Jag fortsätter då så ni ska förstå det här med rättshjälp och målsägarbiträden. Och det här skrev jag då den 11 mars 2022. Jag har sedan den 16 november 2020, det vill säga i numera 16 månaders tid, försökt få åklagarmyndigheten att överlämna min framställan om att få mig tilldelat ett målsägarbiträde till tingsrätten. Detta gäller min kamp för att få veta vilka synnerliga skäl svenska staten har för att frånta mig möjligheten att få begrava kvarlevorna efter min far, som miste sitt liv natten den 27-28 september 1994. I samband med att MS Estonia förliste på Östersjön. Tyvärr har jag fortfarande inte fått något svar på min framställan. Så jag ber återigen att få svar. Vilket datum lämnas framställan in till tingsrätten och vad blev tingsrättens beslut? Och här återigen tror jag ju att pappa är död. Jag tror att det handlar om MS Estonia. Men det viktigaste är då det här som jag pratar om nu. Det är alltså målsägarbiträdet. Varför får jag inte någon hjälp? Varför får jag ingen rättshjälp i Sverige? I min enfald tjatar jag då vidare och det här skriver jag den 25 mars 2022 till riksåklagare Petra Lund. Hon är numera rikspolischef. Vice riksåklagare Katarina Johansson Velin, hon är numera riksåklagare. Tillsynschef Henrik Rasmussen, han är fortfarande kvar. Jag tror inte biträdande tillsynschef Sofie Lundin är kvar, men det vet jag inte. Enligt samtal med Stockholms tingsrätt den 24 mars 2022 så talar de om att de inte har fått in någon framställan om förordnande av målsägarbiträde från åklagarmyndigheten. Stockholms tingsrätt ber mig kontakta åklagarmyndigheten med en förfrågan vad som har hänt med min begäran. Jag ställer nu återigen frågan, vad har hänt med min begäran insänd till åklagarmyndigheten för 16 månader sedan? Och så skriver jag massa då. Och jag slutar med, i dagsläget är det i fråga om Estonia-utredningen omöjligt att påstå att rättsväsendet, åklagarmyndigheten lever upp till de krav som de egentligen har då av vår diktator. Men nu har ju diktatorn, alltså statsministern, han är ju en lögn så att kraven som står på hemsidorna är alltså bara officiella krav, det de verkligen ska göra, det är inofficiellt, det är fortfarande hemligt. Och därför måste vi förstå det här med officiellt, det vi får se, och inofficiellt, det vi inte får se. För det är själva grunden i svensk statsskick. Och så tittar vi lite sammanfattningsbart på det här då. Estonia-katastrofen är alltså en militär specialoperation. Och det är alltså inte alls en katastrof, utan det handlar om två olika färjor. MS Estonia och Nordestonia. Och så blandar man ihop och trollar så att vi ska tro att det handlar om samma färja. Och det här görs då alltså som ett trolleritrick. En illusion. De slaffar ihop två färger, kastar ut dem och så är det bara en färja kvar. Så kan vi se det hela. Och i och med det här att det är en illusion, en konspiration alltså som är uppdiktad av svenska staten bland annat, så hamnar ju hela det här, den här militära operationen under abolition. Det får alltså inte utredas i domstol, för det har ju aldrig hänt på det sättet som illusionen framställer det. Och för att inte vi ska förstå att det aldrig får utredas i domstol, så beslutar kungen om ovillkorlig tystnadsplikt. Alltså den högsta sekretessen som vi har i Sverige. Det här är så hemligt, så hemligt, så hemligt. Och när det är så här hemligt så får inte polisen berätta för mig vilket lagrum de stödjer sig mot när de inte påbörjar förundersökning. För det är hemligt vilket lagrum, alltså abolition, det får ingen prata om. För får vi veta det så vet vi att Sverige inte är en demokratisk rättsstat.
Och inte heller få någon berätta att det lyder under ovillkorlig tystnadsplikt. Det får inte ens en gång kungen berätta. Kungen lägger sig själv under ovillkorlig tystnadsplikt. Och därmed får ingen prata om någonting som handlar om den här militära specialoperationen och inte heller om min pappa. Och det är det då som jag har drabbats av eftersom det handlar om min egen pappa. Och min pappa är inte hemlig för mig. Han är ju min pappa. Det kan inte svenska staten ta ifrån mig. Hur mycket de än kämpar och byter namn och nummer på honom. Han är ändå min pappa och det handlar alltså om naturrätten. Och då är det så här att svenska staten som är belagd med ovillkorlig tystnadsplikt av kungen och han själv är belagd med ovillkorlig tystnadsplikt får inte heller berätta varför jag inte får hjälp av en jurist och en advokat. För det är också hemligt. Och det är det här som är det sinnessjuka. Att allting är hemligt så de får inte berätta något. Läggs det under ovillkorlig tystnadsplikt så får ingen berätta något om någonting. Och advokaterna vet om det här. De vet ju inte varför det är belagt med ovillkorlig tystnadsplikt. Men de vet att det här kommer aldrig få dömas i domstol. Och för att det får de inte säga till mig eftersom det är sekretessbelagt. Och därför spelar de teater. Vi har inte tid, vi har jättemycket att göra. Oj, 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 stackars dig och stackars din pappa. Men vi har inte tid och vi har så mycket, mycket att göra. Och även om du betalar 1 miljard biljarder så har vi ändå så mycket att göra. Så ingen kan hjälpa dig. För de får inte säga att de inte får hjälpa mig. För det är sekretessbelagt i Sverige. Det är det här egentligen handlar om. Och nu ska vi titta på en lag om målsägarbiträden. Och den här lagen skapades den 26 maj 1988. Men den ändrades som av en märklig händelse år 2018. Och här vill jag då återigen säga att det inte är jag som är den nya regissören. Den nya regissören kom innan mig. Jag kom 2020. Regissören har ju börjat ändra lagarna redan 2010. Så att återigen, det är ingen mening att liksom säga att jag ska dö. För jag är inte regissören och jag är inte heller domaren. Jag är bara målsägande för min pappa. Så det kan sluta hota genom mejl att jag ska dö. För det är inte mitt mål. Jag är ju bara en dotter till en pappa. Och det kan ju inte jag då för. Utan nu är det bara så. Jag är dotter till pappa. Sen får ju ni tycka vad fan ni vill om det. Det skiter ju jag i. Och det skiter ju även regissören i. Men åter då till den här lagen 1988:609 om målsägandebiträde. Här ser vi då sanningen. På nästa sida jag ska visa vilket lagrum det är. Då ska vi titta på lagen 1988:609 om målsägandebiträde. Här ser ni hela sanningen. Och det här är så sjukt för det här är samma sanning som abolition och ovillkorlig tystnadsplikt. När det lyder under ovillkorlig tystnadsplikt, högsta sekretessen i Sverige, då lyder allt under det. Och då blir allt liksom hemligt, eller man får inte prata om det. Och här ser vi då andra paragrafen. Målsägande biträde får inte förordnas sedan åklagaren har beslutat att allmänt åtal inte ska väckas eller att sådant åtal ska läggas ner. Och i och med att Estonia-händelsen, den här militära operationen, inte är ett allmänt åtal så får ju inte ens en gång åklagaren utreda i domstol. Det här syntes redan 1994-1998 när man hade en låtsasförundersökning också för att lura Sveriges befolkning så att vi ska tro att vi lever i en demokrati. Då fick aldrig åklagaren Thomas Lindström ta upp det här i domstol. För det var redan åtalsimmuniteten var redan lagd så att säga. Och jag ska visa hur jag förstår det här. För den här militära operationen förbereddes ju långt innan den 28 september 94. Det var ju inte bara av en händelse som händelsen inte hände. Utan det här var en planerad händelse som hände på ett helt annat sätt än vad illusionen har visat oss. Och det här kan vi då se just under den här paragrafen, andra paragrafen.
Målsägande beträde får inte förordnas sedan åklagaren har beslutat att allmänt åtal inte ska väckas eller att ett sådant åtal ska läggas ner. Och när jag pratade om den här förundersökningen som Thomas Lindstrand la ner 1998, det var ju för att det fick inte komma upp i domstol. Och det talar ju polisen om för mig när de säger att det fanns inga målsägande. Då finns det ju inga som har överlevt och då finns det inte heller några som har dött. Utan det är ett skådespel. Och ett skådespel kan aldrig utredas i domstol, för det har ju aldrig hänt. Och här refererar de då till lag 1994:59. Och då förstår jag att den här militära operationen är förberedd sedan lång tid tillbaka. Och vi kan då se att den här militära händelsen förbereds alltså inom Sveriges regering och riksdag långt innan händelsen händer. Och det här förbereddes den 24 februari 1994. Och händelsen inträffade ju, hittar man då på, den 28 september 1994. Nu vet vi inte när händelsen inträffade, eftersom det liksom är för, den är inspelad kanske i förväg så att säga. Men visas upp där den 28 september. Och här är då lag om ändring i lagen om just målsägande beträden. Utfärdat den 24 februari 1994. Och det här är då förberedande om någon nu kommer att stämma staten för det här, den här militära operationen som vi då tror är en katastrof. Och här kan ni se andra paragrafen. Målsägande beträde får inte förordnas sedan åklagaren har beslutat att allmänt åtal inte ska väckas eller att sånt åtal ska läggas ner. Så redan den 24 februari 1994 så förberedde domstolen sig för att någon kanske skulle stämma någon. Och den här låtsasförundersökningen skulle då påbörjas och så lades den ner. För det fick aldrig komma ut upp i domstol eftersom det är en illusion, ett skådespel. Den militära operationen har hänt, men Estonia-katastrofen har inte hänt, utan den delen är illusionen så att säga. Och så det bästa av allt, tiden vi lever i nu, år 2024, 30 år efter den här militära operationen, då kommer det här utfärdat den 24 maj 2018. Okej, det var lite tidigare. Men när de nya regissörerna tagit över, då kommer den här lagen. Och då förstår vi att det är alltså inte Ulf Kristersson, eller i det här fallet så är det ju inte då Stefan Löfven som har utfärdat den här lagen, utan det är en ny regissör. Det är den som kontrollerar den svenska staten. Lag om ändring i lagen 1988-1609 om målsägarbeträde utfärdat den 24 maj 2018. Första paragrafen. När en förundersökning har inletts eller återupptagits ska ett särskilt biträde för målsägande, målsägandebeträde, förordnas i mål. Här hoppar jag ner till tredje stycket. Annat brott på vilket fängelse kan följa, om det med hänsyn till målsägandens personliga förhållanden och övriga omständigheter kan antas att målsäganden har ett särskilt starkt behov av ett sådant biträde. Och som jag sagt tidigare så är ju inte bara jag som, det är inte bara min pappa som har kidnappats. Utan jag tror att det är fler människor som har tvingats spela döda. Alltså man har varit tvungen att ta bort fler identiteter än min pappa. Men det vet ju inte jag än. Eftersom jag själv inte ens visste hur det här har gått till. Så tänker jag att de andra som har blivit av med sina familjemedlemmar vet ju antagligen inte detta än. Utan de tror att de är döda precis som jag har trott. Så ser jag på det här illusionen. Jag har någon anledning som jag inte förstår. Men jag har någon anledning tvingats förstå. Alltså jag har tvingats få fram bevisen av någon anledning. Och vems anledning det är, det förstår jag ju inte själv. Men av någon anledning så har jag suttit i 4 år för att samla de här bevisen. Och det här är inte som jag är egentligen. Jag heter ju åsna, jag är envis som en åsna. Men jag visste inte att jag var så här jävla envis. Men nu är jag det och jag vet inte varför. Men det spelar inte någon roll. Nu är jag det och jag har samlat alla bevis som krävs.
Och så står det så här: vid bedömningen av om målsägande har behov av ett målsägandebiträde i högre rätt ska det även beaktas vad som ska prövas i fråga om enskilt anspråk och om det finns något annat särskilt skäl. Och jag har ju återigen stämt staten för 30 miljoner. Och det gör jag alltså, jag vet ju vad pengar är. Pengar är också så att säga på låtsas. Det är också en form av bedrägeri. Men jag pratar inte om pengar och finanser. Jag håller mig till Estonia och min pappa. Men jag väljer beloppet 30 miljoner. För jag vill att någon ska se att jag stämmer staten. Nu får ju ingen se det eftersom jag är hemlig. Men det har ju inte jag förstått. Men jag tjatar vidare med mina 30 miljoner. Egentligen skulle jag tagit 30 biljoner. Men ni hade inte fått höra talas om mig ändå. Så det spelar ingen roll om det är 3 kronor. Jag stämmer staten för 30 miljoner eller 30 biljoner. Ni hade aldrig hört talas om mig ändå. Och så står det så här: målsägandebiträdet ska bistå målsäganden med att föra talan om enskilt anspråk i anledning av brottet. Om detta inte görs av åklagaren. Och då är ju frågan idag, som ingen av er förstår vad jag säger, men som jag säger ändå, att jag vet inte om det är jag som ska föra den här talan om enskilt anspråk eller om det är åklagaren som gör det. För det är hemligt. Allt är än så länge hemligt. Det har jag i alla fall förstått. Ett målsägande beträde förordnas på begäran av målsägande eller när det annars finns anledning till det. Denna lag träder i kraft den 1 juli 2018. Och det här är då på regeringens vägnar Morgan Johansson. Och då förstår ni att det inte är Morgan som hittar på det här. Utan det är någon som har makten över Morgan. Och jag har ju begärt målsägande beträde sedan 2020. Och det finns alltså någon anledning till varför jag inte får målsägande beträde. Och varför jag inte får juridisk hjälp. Och hur kan jag förstå det här då, tänker ni. Det har jag också pratat om, att det handlar om en rebus. Alltså, jag får rebus här från Utrikesdepartementet och från Försvarsmakten. Och rebuserna har min pappa använt sig av, men jag har inte förstått att det kommer från Försvarsmakten. Rebuserna består av tecken och kryptiska meddelanden. Jag har begärt och fått att jag skulle få en kryptograf från Försvarsmakten. Jag har också begärt det hos FRA. Men de vägrar skicka över en. Och det är ju märkligt, för jag bor ju väldigt nära FRA. Så jag hade ju själv kunnat hämta en, eller om de hade kunnat svängt förbi en. De bor ju också väldigt nära mig, en del av FRA-anställda. Men jag har inte fått någon kryptograf. Men jag kan börja se tecknena. Jag lägger rebusarna. Och jag lägger tecknen. Och jag lägger de här kryptografiska formuleringarna. Jag bygger upp mitt pussel och jag förstår pappas sammanhang i pusslet. Men jag vet fortfarande inte vad min pappa har gjort som tvingades spela död. Och jag vet inte varför han tvingades spela död. Men nu gjorde han det. Och nu har jag samlat ihop bevisen. Så att det finns någon mening i allt, både i min pappas liv och i mitt liv. För allting hör på något sätt ihop. Och nu hör det ihop med de nya regissörerna. Och det är ju inget jag kan rå för, utan jag är bara här. Och jag är jag. Ja, det här låter ju kryptiskt, hela mina filmer. För det är kryptiskt, eftersom det fortfarande är hemligt. Men jag ser det hemliga genom Utrikesdepartementet och genom Försvarsmakten. Så de som förut var onda, det är de nu som är goda och det är de som hjälper mig framåt. Tack för att ni tittade idag. Jag ska fortsätta det här med advokaterna. Mycket som jag också förstår, det handlar om advokaterna. Och det handlar om Henrik Evertsson, hans advokat Johan Eriksson. Det handlar om Carl Hedin och hans advokat. Och det handlar om... vad hette hon nu då?
Karlström, vaccinkrigaren Linda Karlström och hennes advokat. Och deras advokater och de själva gör att de lägger pussel i mitt pussel. Jättekonstigt är det. Men det är för att det här handlar om illusioner och skådespel. Och nu är det nya regissörer som lägger upp ett helt nytt skådespel. Tack för att ni tittade idag. Vi hörs igen. Ha det bra. Hej då.